Orcherna är mörkrets och ondskans främsta vapen. De är framavlade för att slåss och utgör stommen i deras armé. Berätta vad du har gömt den! De är visserligen dumma, men eftersom de är så många är de alltid farliga. Utan att tveka utför de minsta order från sin ledare Ilki.